vad heter det, så här kan man också få en vad heter det, braxen på svirvelspö. Vårens första fisk. Det var det här som när vi var här pilka på vintern som nafsa på vårt bete, men som får iväg med vår lina. Och nu har den fastnat när vi första gången svirvlar i vår. Ja, men jag vill ha den, pappa. Men var fastnar den? Braxen brukar ju äta mask. Titta. Vi fångar en braxen så här. Ja, men då klarar den sig bra om man släpper den. Ja. Så här tar vi upp den. Johannes, vet du vad vi gör? Vet vad vi gör? Vi tar, jag får springa, simma fritt där. Vi släpper den nu och så tar vi och mätar upp den på sommaren när den är ännu lite större. Så gör vi. Varför det då? Titta nu, så blir den större, den får simma lite. Simma, den är kvar iväg. Kom och titta. Får du på film? Ja. Hej, hej. Ja. Är det samma fisk igen? Samma brax. No, men nu måste ni låta den vara i fred lite. Hey, nu ska du sluta fastna i våra krokar här på rumpan. Är det var har den nu fastnat? På samma ställe, men det här, vi firar det samma. Nej, det här var en olycka. Det måste finnas ett sånt stim här att det liksom... Den här är lite mindre. Ja. Är den vacker? Ja, vi vill ha en sån. Puss puss. Säg puss puss, hej hej. Nu far vi hem i vattnet. Men vi vill ha den, pappa. Oj, oj. Vi säger, om du vill komma hem till oss till Brände så får du. Då ska du simma. Men om du vill fara till havet så då ska du fara ut dit. Vad vill du göra? Nå, jag vill fara iväg dit. Hej då. Jag vill fånga en fisk, pappa, som vi tar sen. Nu vågar jag inte kasta mer, för vi får ju så mycket braxen.